så, vad har vi lärt oss? Släppa loss. Bra. Skrika och gapa. Ja, och det viktigaste? Person. Just det. Så nu när du kan grunda för en bra hejaramsa, så kör den! Heja. Tänker du heja på mig sådär? Högre. Heja. Högre! Heja. Högre! Heja. För starkt. My little pony, my little pony.